Inget ont som inte får något gott med sig. Pandemin är naturens hämnd för att vi har misskött den så. Och nu får den revansch. Vi flyger mindre och vi konsumerar mindre. Och det kommer bli det här som räddar oss från en klimatkollaps. Eller inte. För det här blev ju inte så bra. Vi stoppade världen i bara ett par månader. Och resultatet hann ändå bli massarbetslöshet, ökad fattigdom, mer hunger. Om vi alltid levde så här så skulle vi leva i en kronisk global depression. Och på vilket sätt räddar det miljön? Vi stoppade nästan allting. Hälften av världens befolkning fick utegångsförbud. Gissa hur mycket det minskar årets koldioxidutsläpp med. Med ungefär 8%. Det betyder att om vi ska rädda planeten genom att göra mindre saker så behöver vi en sån här pandemi om året, varje decennium, för att ens komma i närheten av Parisavtalet. 8%, alltså är 92% kvar. Det visar att lösningen på miljöproblemen var aldrig att sluta flyga eller konsumera mindre, utan utsläppen är inbyggda i den samhälleliga infrastrukturen och i energisystemen. Och vi kan få bort dem därifrån också, men det kräver väldiga investeringar i grön teknik. Och vet ni vad det sista är som hungriga människor och kollapsande företag är intresserade av? Ja, det är att lägga ner dyra pengar på investeringar i en grönare framtid. Som Indira Gandhi uttryckte det, fattigdom är inte lösningen på miljöproblemen. Det är tvärtom det värsta miljöproblemet.